Ricas lag, Röja Ralf, Kyllenhammar och alla katolska prästers våta dröm, Ulrik Munter. Hos Angelica hittar vi Sebastian Stoneface Ingrosso från Swedish House Mafia. Och Charlotte kallade Felvalla, som ingen vet varför hon är här. Och så våran programledare som är förvånansvärt lik Ellen DeGeneres, Peter Settman! Hej, tack så mycket. Välkomna till den folkligaste av folkfester. Så här, efter 19 säsonger så känner ni till grejen ganska väl. Det är 6 stycken siffror, 2 bomod, jada, jada. Ja, så Angelica Slag, ni får börja välja siffra. Ja, typen toppen, vad roligt. Ja, då tycker jag att din Charlotte ska börja välja. Ja, jag brukar ju som självklart alltid satsa på nummer 1. Men jag får väl vara lite realistisk, så jag tar nummer 4. Okej, vi tittar bakom 4:an där. Ah, tyvärr, bomord på återseende, Angelica. Marikas lag, nu får ni välja siffra. Släpp mig! Vi tar nummer 6. Okay. 6 är alltid trevligt! 6, 6, 6! The number of the beast! Wow, bra, lugn, Ralf. Tänk på att det här är ett familjeprogram för både unga och gamla som kissar i blöjor. Men jag fattar, vi ska ta och vända upp 6:an där. Blomman? Jag kör på en låt. Kan du den? Vi tar en låt alltså. Är du säker? Ja, men vi kör på den! Ska vi se. 1, 2, 3. Ashes to ashes, dust to dust, but everything will burn! Wow, bra! Yeah! Bra! Yeah! Vad häftigt, vad kul, vad fint! Verkligen bra fart där. Och att du tog tillfället i akt och sjunga en av dina egna låtar. Ett vanligt fenomen här. Ja! Yeah! Mm. Men tyvärr så hörde jag inget blommande där. Vad fan! Ja, det kommer ju sen! Ja, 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 det gör ingenting. Jag delar ändå ut poäng fruktansvärt godtyckligt. Där kommer poängen! Det blir oschysst, för då, om de får poäng så måste vi också få poäng. Kalla, det gör inget. Jag bryr mig inte, ni bryr er inte, ingen bryr sig. Det blir poäng till er också! Nej, ta det lugnt, ta det. Nu tycker jag att vi förenar våra händer i denna sal och sjunger We shall overcome. We shall overcome.